Ja, då ska vi alltså göra lite mattips. Och det kommer bli farafelle med svamp. Farafelle betyder, enligt Gino då, som är min största italienska kock just nu, SVT. Det betyder fjärilspasta. Men eftersom jag inte har elspis utan gasspis, så har jag redan börjat koka pasta. Men jag hade inte farafelle, så det blir alltså då skruvar helt enkelt. Skulle det inte vara köttgryta? Pasta, nej, jag ska göra den sen. Nu ringer du svampgrytan först. Jaha, jag kommer du och sylta. Nej, du kommer få bröd. Det är min man. Kommer jag få bröd? Ja. Ja, men tack så mycket. Och svampgryta. Vad vill du ha? Svampgryta eller köttgryta? Eller pasta. Ja. Nästa steg är alltså då att man hettar upp den här pannan här. Som är där. Då kommer man alltså av den. Tar då en sån här tändare. Hettar upp den ordentligt. Och sen tar man alltså timjan här. Och den har jag inte förberett. Och den ska jag alltså då förbereda nu. Genom att filma samtidigt med en hand. Jag får titta i där så att ni ser att jag tittar i kameran. Men här tar jag då alltså av lite timjan som jag ska steka direkt i lättad gryta där. Jag tror jag får röra lite här faktiskt. Mycket salt ska det vara också. Så där. Använder en hand. Det är viktigt att man kan multitaska här. När man bor på en båt som vi gör. Det här är alltså köket. Som vi har. Det här är alltså utrymme. Nej, titta där, ett glas vin. Det måste en kock alltid ha. Ja, här är själva båten. Medan jag ändå visar er så har vi då även skafferi här. Det var ju pastan som jag hade tänkt att använda. Men ja. Sen har vi även en skafferi här. Och här finns det lite smått och gott. Så man får ju liksom stuva på varje utrymme man har. Så att, ja, då har vi alltså kommit till sanningens minut. När vi ska börja och steka timjan först. På italienskt maner. Gino har ju lärt mig detta. Då lite extra virgin oil. Viktigt att ha med. Nu är det bara 3 minuter kvar. Jag ligger lite efter pastan här. Men så. I med timjan. I stekpannan på detta viset. Då tar det god smak när det... Ser det intressant ut, älskling? Ja, ser det bra ut? Ja. Och här har vi då svamp som jag hade tänkt. Den har jag ju förberett, men jag skulle ju visa att att man ska skära i små bitar. Men jag använder en hand här. Jag envisnas ju med att filma själv. Som jag brukar göra. Det går alldeles utmärkt. Man kan ju vara enarmad och göra den här maten utan problem. Och där ser vi då hur det inte fina bitar, utan det ska vara grova bitar faktiskt enligt receptet. Så där. Och man ska alltså inte skölja svampen, för svamp drar åt sig vätska och det vill man inte att den ska göra. Utan man ska bara borsta bort jord. Så, i med alltihopa. Får vi ta lite mera olja här. Det blir lite tört annars. Så. Perfekt. Så. Tar min favorit. Väldigt bra att använda. Men du kan också, när du använder deg som inte ska vara för mycket luft i, så kan du använda den sidan. Har jag lärt mig. Där rinsar vi runt här.
Det ser ju jättegott ut. Kanske lite torrt. Vi skulle haft wokpannan, men den har jag sålt på loppis. För den trodde jag inte att jag behövde. Men man kan inte ha allt här i världen. Man får ta det man har helt enkelt. Så. Då har vi kommit till det delmomentet. Och då är det ju helt enkelt bara vitlöken kvar. Och den kan vi faktiskt gå in på när vi ändå är här. Och då är det nämligen så här att man ska då tänka på att skära den där. För det är där smaken sitter. Nu är det lite svårt att skära med en hand här. Den här kärnan här ska man alltså inte skära sönder. Den här. Men jag har ju förberett. Så att det finns ju här. Så det är ju inga problem. Det här fixar vi. Pastan klar. Då måste vi kolla om den är al dente. Som det heter på italienska. Och då tar man alltså fram. Ja, nu ska vi se. Den här. Såklart durkslaget. Och smakar då helt sonika på en pasta. Får vi se. Tar vi upp en pasta här. Så. Det känns faktiskt som den är ganska klar. Jag sköljer av den med kallvatten. Inte med sjövatten utan med kallvatten. Helt enkelt. Ja, den är perfekt. Nu kommer vi till en intressant. Man måste använda en hand här. Det hade jag inte förberett med. Det blir lite så. Där. Så där. Fortsätter att röra om här lite grann. Ja. I med vitlöken. Så där. Och så den vitlöken som jag hade förberett då. Som vi har där. Perfekt. Och så skulle man ha vitt vin. Men det var stängt när jag skulle dit. Så jag tar vitvinsvinäger istället. Det blir jättebra. Det blir nog ändå lite svung i grytan. Sen har jag för mig att vi skulle ha lite rödlök. Och det ska vi inte ha, nej. Men däremot så ska vi ha lite grädde. Oj, vad surt det luktar. Det luktar lite surt. Det kanske tog för mycket. Det märker vi. Vi ska ju ha grädde i och då reder det upp sig. Ja. Så vi ska se här att det blir. Så. Så. Jag tar en till. Jag är hungrig. Sen ett annat tips när man är på båt. Ha alltid diskvatten redo. För det är ju inte så jättemycket vatten att tillgå hela tiden. Ser jättegott ut. Ja, då går vi vidare i den italienska kulinariska menyn. Nu har jag ju tagit lite parmesanost förberett. Hällt i redan innan, men detta ska vi ha sen. Ja, jag ska riva lite till. Men vi ska ha lite spenat i själva grytan här. Så där. Vi tar lite till. Det blir spenat överallt här. Ska vi se om vi kan få tag i all spenat här. Så. Perfekt. I med det. Och så ska det koka ungefär i max 5 minuter. Ungefär. Men nu känns det som jag har glömt någonting. Nej. Kanske, jag tror ändå att jag tar lite peppar faktiskt. Nu hade jag ju som vanligt inte spelat in. Men det jag skulle säga var att jag har haft i lite parmesan.
spenat och ja, det ska koka i 5 minuter i alla fall. Lite chili tog jag och lite salt. Eller ganska mycket salt. Och svartpeppar framförallt. Så då använder jag mig helt enkelt av det här. Nu börjar det att koka ihop ordentligt här. Ska vi se. Så. Pastan är klar. Och den ska ju alltså i den här Fantastico såsen. Kanske lite för mycket grädde. Nu tar vi av den ifrån de här grillvantarna, för det är ju väldigt varmt här. Så. Aj. Jag råkar bränna mig ändå. Pastan ska alltså, såsen ska inte i pastan, utan pastan ska in i såsen. Nu gjorde jag ju ofantligt mycket mat igen, men ja, då får vi alltså se hur detta blev. Ska vi se om vi hittar någon slev här. Fan är sleven? Älskling, har du sett sleven? Har du sett sleven? Vilken slev? Den här sleven som ska ligga här under. Ska vi se. Det är alltså inte helt lätt. Jag tar en annan. Jag tar den här. Så, nu ska vi alltså smaka på detta. Kommer att bli helt fabulous. Jag är helt 100 på. Eller jag hoppas på det i alla fall. Så, nu vill jag kanske inte så duktig på att lägga upp grejer i tallrikar. Alltså plast är ju det man använder på ombord på en segelbåt i vart fall. Ja, nu har vi väl finare tallrikar, men idag får det bli de djupa tallrikarna. Så, lite parmesan. Så, klart. Bara att äta och njuta. Over and out.